Nej men god morgon, god morgon, god morgon. Det är en ny vecka. Jag är precis vaknat, jag är barnfri, det är ganska skönt. Jag tänkte att den här veckan ska ni få följa med mig till TV4 när jag ska vara med i pappapanelen. Vad ska jag på mig? Svart t-shirt funkar alltid. Nyduschad, nytränad och på väg till TV4. Alltså, vad fan. Tja, tjej, hur mår ni? Hej, hej, hej. Nu ska man få lite smink här. Nej, men det du behöver ju inte mycket idag. Nej, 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 nej. Efter Thailand och Jämtland. Nej, men det är så skönt att höra att man är en sån där. Ja. Kan du säga tre kändisar som behöver jättemycket smink? Nej. Har ni tystnat smink? Det vore kul om du räknade upp det. Jag outade dem rejält alltså. Jag kör väl den här va? Nu om jag ska... Ja, eller ska du ha lite mörkt idag? Vem? Är det Malous alla de här där? Är det här hon hänger sina frisyrer va? Nu ska jag se, här är Malou när hon kör... Det här är lite hennes höstiga. Och här är vårluckan som Malou kommer med sen. Det är så skönt när man är här på TV4. Då kan man ju liksom ta lite extra mycket av produkterna. Jag brukar ta liksom och så tar jag... Sådär, det här är väldigt mycket gratis då. Så gratis då. Så där va? Jävlar. Gratis då. Så. Bingo det mer. Jävlar vilka. Är det vi tre då eller? Ja, vi har med oss på också. In the motherfucking house. Hela pappapanelen är samlade. Så här dukar de alltså upp. Ja, på TV4. Ja, nu har vi fuckat bort ganska mycket. Men annars finns det fokus. Vill man ha en liten nöt? Så kan man få det. Kolla här. Undrar. Nej, nästan. Det där kan vi trycka. Men jag brukar vara ganska bra. Eller? Det där kör slow-mo på den. Nu smyger vi in här i studion och vi har väl ungefär en minut på oss innan det är direktsändning. Spännande, spännande. Och här ser man, ja, vi ska vara med om en minut och 50 sekunder. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Nytt år och nya möjligheter. God fortsättning på er allihopa. Ny utmaning det här året för dig som pappa. Ja, men alltså ny utmaning tycker jag att få ihop. Vill du fundera lite för mig? Martin. Jag bara kände, han har inte en aning. Hur många solar? Fem solar. Fem solar? Ja, fem solar. Så det är det. Sen kan jag ju känna, efter två veckor under de omständigheterna, så hade det varit skönt att ha en vecka kanske till för sig själv. Alltså att man får liksom lite semester från semestern. Men jag vet inte hur man ska införa det. Tack för idag hörni. Tack. Man tar hand om dig. Nya möjligheter. Det är lugnt. Ja. Vi ska avrunda imorgon med att trösta mannen. Tog uppgiften till dig. Hörrni, vi är tillbaka igen imorgon. Är ni inte? Nej, det är Steffo igen. Kan ni krama mannen allihopa? Kan man göra mannekram? Stödkram? Kom igen, krama mannen. Alla mannen. Bra, Peter. Spelade. För du körde lätsdrag. Så då förstod man vad du har för muskelfibrer. Min tränare som stod där, men det var... Ah, där, ja. Och du känner där, ja. Där är det. Ja. Är det bara Malou som kör dem eller? Jag har dem på söndagar. Ja, det är söndag. Du får vänta till söndag, bingo. Tack för idag. Hej då. Då var man klar på TV4. Nu åker jag till... kontoret. Tänkte att man kanske skulle prata om någonting som är relevant. Alltså, det är ju ändå det är ju ändå fokus på föräldraskap. Det är nytt år. Det är 2018. Och det är ju faktiskt dags att ta ett nytt avstamp. Och mitt råd är till alla er att se över era rutiner. Ta en titt i planeringen. Försök att sätta en struktur på det här året. Planera gärna med lite framförhållning. Men jag kan bara konstatera att
mitt liv som förälder blir väldigt mycket mera enklare och strukturerat när man planerar och man vet liksom i god tid vad det är man ska göra och att man avsätter den tiden. När jag fick Nova så kunde jag inte riktigt... Det var lite som att jag ville att livet skulle fortsätta och vara exakt som det alltid hade varit på något sätt. Jag ville inte liksom att mitt liv plötsligt skulle bli annorlunda bara för att jag blev förälder. Och det var väl kanske inte nödvändigtvis den absolut bästa strategin. Jag kan ju konstatera att när man hittar någon slags acceptans i sitt föräldraskap och man vet att man har en liten gullig unge som ska bytas, som vill ha en ny fräsch Libro-blöja när den har kissat. Ja, och man istället för att liksom tänka, men gud vad jobbigt, måste byta blöja, utan man tänker att det här är nu mitt nya kall och liv. Och att en gång för alla acceptera och fokusera, planera, strukturera och lära sig uppskatta sitt föräldraskap och inte hela tiden tänka så här, åh, gud, nu måste jag åka dit och lämna, nu måste jag göra det. Jag tänker försöka uppskatta mitt föräldraskap så mycket jag bara kan. Och med den inställningen så blir allting mycket, mycket roligare. Hörrni, fortsätt och prenumerera. Men framför allt, kommentera. För jag känner att jag behöver lite mer feedback från er. Jag tror att jag snart kommer ta ledigt från den här kanalen. Jag kanske kommer tillbaka, vem vet. Men innan jag gör det så vill jag gärna veta vad ni vill se och veta. Och vad jag ska filma och göra. Ha det bra, vi ses nästa vecka. Nej, nu ska jag säga... Skicka presenter. Hej då.